Hej allihopa, det är jag som är Micke Grus och jag tänkte att jag ska göra en liten mini-recension. Jag var nyss och handlade en Lohilo Elderflower Lemon. Jag tycker att det här låter så jävla vidrigt. Så jag var tvungen att köpa den. Alltså det här är fläderbär och citron. Vem kom på den idén? Jag minns ju den lokala fläderdrickan. Till och med Hoffa tyckte att jag smakade skit. Men Lohilo, ja, ger det här en chans. Ja. Båda gott. Jag känner citronen. Och jag känner typ fläden kommer typ smygande. Så det... Jag tror jag håller med till Wolverine. Alltså... Nej. Det är inte så vidare att jag håller på att spy. Men... Hopp i näsan. Det är vad härligt. Nu, Hilo. Tänk om, tänk rätt. Nej.